Vi hittar honom inte. Han är borta. Det är mitt barnbarn. Vad är det som har hänt? Jag kan inte sitta hemma. Jag måste göra någonting. Vad är ni vill? Polis! Det är rånbytet de är ute efter. Men varför tar han med sig Wilhelm? Ja, för att köpa sig fri kanske. Har vi några spår, DNA, har vi någonting så kan vi ge oss ett namn på den här killen. Allt det här är ditt fel! Om pengarna inte finns här, vad händer då? Wilhelm! Beck, premiär 9 februari på TV4 Play.